Tjena YouTube! Välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är lördag, klockan är 5 och det är dags för skinsen bestämmer. Och denna gången så är det faktiskt en kategori som ni har, många har skrivit att de vill ha. Och det är Issa-skins. Och ett Issa-skin är ju då ett skin, alltså Isabelle när hon streamade och sånt så trodde, eller när hon har varit med på mina videos, så har hon ju sagt att det finns vissa Issa-skins. Och det är ju skin som liknar Isabelle helt enkelt. Men gillar ni skinsen bestämmer fortfarande så här efter 60 videos, så är det bara tumme upp videon, subscriba och använd Creator Code Kebab Bitshop. För det supportar mig väldigt mycket om ni gillar mig. Så hoppar vi in i videon, ha det fett, vi ses, hej. Alright allihopa, vi har samlats här idag för att göra någonting riktigt roligt. Som vanligt. Nej, vi kör Issa-skins, okej. Då har jag en fråga till er. Vad är ett Issa-skin? Finns det något exempel? Så vi kan få liksom en standard vad vi ska utgå ifrån. Jag antar att Issa-skins är sådana som liknar Isabelle, eller som hon tror. Hon kallar ju vissa skins för Issa-skins för att de liknar henne. Så vilka är det? Tycker ni att detta är ett Issa-skin? Varför? Jag vill säga att hon ser fram. Ja, Ruby är ett exakt... Vänta nu här. Det här är ett Issa-skin. Det vet jag att hon tycker. Okej, det är de som är typ såhär mörkhåriga som hon tror att likna henne. Det är sådana. Det är ett Issa-skin. Så vi sätter den. Vad har vi mer? Crystal. Är det också ett Issa-skin? Ja, visst. Scarlet Commander. Alla vet ju vad detta är, eller Defender. Ni vet alla historien om Scarlet Defender, va? Vi behöver inte dra upp det här nu, men alla vet väl historien. Ja, precis. Vi tar det. Ja, har vi något mer då? Är det ett Issa-skin? Ja, tar vi det med. Det är då. Fan, alla är ju mörkhåriga. Alla är ju för fan mörkhåriga. Är alla skins då? Alltså den. Vi får ta klassiska Issa-skins. Redjade. Det. Ja, det är med ett Issa-skin. Det håller jag med om. Den då? Säger ni om den? Ja. Ja, vi tar den. Vi tar den, men det är inte säkert. Dream. Är det ett Issa-skin? Varför det? Det här är inte li... Nej. Det här går inte. Det är inget Issa-skin. Har vi några mer Issa-skins? Har vi några roliga sådana eller? I don't even know. Det var kanske inte så många. Den då? Nej. Har vi inga mer som liknar Isabelle? Det är typ bara de här gröna som liknar henne. Typ... Nej, inte den. Inte den heller. Det är för mörkt hår. Fast den hade också mörkt hår. Men den tar vi inte. Den är tråkig. Den då? Eller? Ja, kanske inte. Är vi nöjda med dem vi har då? Mhm. Vi kanske inte har några fler Issa-skins. Nej, vi kör med dem. Här har vi dem. Här har vi dem. Issa-skins. Vad säger vi? Vi har 7 stycken här. Det måste bli 6. 7 stycken skins som liknar Isabelle. Eller som, ja, som hon tror liknar henne. All right, vilket ska väck? Den ska ju inte väck. För det här är ju typiskt Issa-skin. Det här är också typiskt. Och det är också typiskt. Och det är också typiskt, för det heter Isabelle till och med. Så antingen är det ju den, tycker jag. Eller Ruby är också typiskt Issa-skins tron. Så antingen är det ju antingen den, Double Cross eller Dumman. Vilken liknar minst Isabelle? Double Cross eller Dumman? Alltså vilken ska väck? Ska vi ta väck Dumman? Ja, vi tar väck Dumman. Vi tar väck Dumman. Så, boom, här har vi dem. Vad säger vi? Rarities till detta. Har vi några givna val? Frågan är om denna ska vara guld. Eftersom den är ju faktiskt guldig på sig. Låter det legit. Det känns mest legit här. Så vi kör den som guld. Vi har ju Isabella. Vad kör vi henne som? Ja, vi tar Crystal först. Vi tar henne som blå, okej? För hon är ändå. Hon har blått hår. Blå midja. Så vi tar den. Vi har denna. Frågan är om vi ska ta denna som gråa då. Eftersom den har ju ändå lite svart grått i sig. Kolla, vi tar den som gråa. Alltså den som är mest epic av de här, det är ju faktiskt Isabelle. Isabelle, för hon har ju ett lila där och lila halsband. Så vi kör hon som epic. Och då har vi grön och exotisk slash miffy kvar. Vänta, om vi tar hon som blå så blir det väl som exotisk, eller? Det är väl ändå lite legit. Så det är exotiskt och så har vi detta då som grönt. Är det capisch? Alldeles klar. Så vi har alltså gråa vapen, gröna vapen, blåa vapen, epic vapen, legendary vapen och mythic slash exotisk. Och så sätter vi det på random och så kör vi. All right. Första skinnet till rakning. Vem har vi här? Scarlet Defender. Och detta är ju faktiskt legendary vapen. Det är lite ripp att börja med legendary vapen. För alla vet vad det innebär. Eller alla vet vad legendary vapen innebär nu för tiden. Det finns bara ett sätt att få legendary vapen just nu. Och det är ju som klart Mothership. Det är det enda sättet. Det är det enda sätt man hittar legendary i Mothership. Så vi ska bli uppsugen av The Mothership. Men
Dagens första fråga är: vilken rarity kommer jag vinna med? Kommer jag vinna med gråa, gröna, blåa, epic, legendary eller mythic slash exotisk? Gissa. Jag tror jag vinner med epic. Jag tror det blir en epic. Så jag tror inte det blir en one shot. Men har vi några one shot believers där ute, så är ni riktiga kings. Rediga kings. Om ni tror på en one shot. Det är någon som är efter mig. Varför är han efter mig för? Det vet vi inte. Kan jag bli uppsugen här? Är det någon annan som tror på lila? Jag tror nog fan alltid på lila. Egentligen borde man ju tro på legendary. För det är ju ändå ganska lätt att få legendaries nu när man kan, när det här mothershipet finns. Eller hade jag inte gått upp i mothershipet, så hade jag ju fått gå och loota i 100 år. Det pallar jag inte. Så det är ju legit att gå upp där. Eller hur? Man måste sluta rulla. Ska inte den strålen komma strax, eller? Är jag för långt iväg här? Så ja. Det är väl inte fegt att gå upp i mothership, eller? Jag tycker inte det. Det är det enda sättet. Ni vet själva. Annars går jag alltid runt och loota i 100 år. Dock så är det lite drygt att vara uppe i mothershipet. För det tar sån jäkla tid, men det får det ta. Det får det ta. Sug upp mig nu då. Ja, den tar vi. Ja då, så. Kan man droppa looten här uppe? Nej, det kan jag inte. Jag hann inte droppa min loot. Jag vill ju tro att det kommer bli lättare och lättare hela tiden att få bra items här. För att det är mindre och mindre som pallar gå upp i det här mothershipet. Är det inte så? Alltså, är det någon av er som spelar detta som alltid går upp i detta skeppet? Eller har ni börjat tröttna på det? Det är ganska drygt att bara hoppa runt här, kan jag väl tycka. Han snudde alla! Kolla här, jag tror jag kommer klara detta assnabbt. Där har vi en. Så, där har vi två. Och har vi mer? Vi har en här borta. Alla får ju legendaries nu för tiden. Som går hit här. För helvete. Två. Det är ju pisslet. Här har vi en här borta. Baited. Så, kolla. Alltså det här tog literally en minut. Eller? Gick inte detta på en min? Utan att jinxa. Då har vi den. Det enda jag behöver nu är pump. Pump, pump, pump. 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 Vi tar hela snipern så. Alltså kolla min inventory. Jag tror nästan på one shot jag med nu. Dock så ska jag ner kötta nu. Vad ska jag då? Var hittar jag folk? Här kanske. Har vi några här? Har vi några här eller? Nope. Bring back gamla salty. Alltså det är nästan min högsta önskan på Fortnite just nu. Ta tillbaka gamla Salty. Håller du inte med mig? Det känns som typ varenda Fortnite-spelare vill ha tillbaka Salty. Nu ska ta den alarman. Nej, kom igen nu då. Så. Får jag använda den? Får jag använda Chugsplashen? Det är väl inget legendary-vapen? Alltså så här. Så lär jag väl få göra. Ja, vi kör på det. Jag menar, detta är inget vapen. Det är bara vapen. Man kan inte döda någon med denna. Man kan rättare sagt hila folk med den. Här har vi någon. Challengens första fight. Åh, han är så bursted. Han har en pump. Där har vi han. Det var till och med ett svett. Har man det här, vad heter det? Superhjälteskinnet, då är man väl ändå ett semisvett. Är man inte det? Ja, det är fan en first blood. Vi fortsätter. Där har vi en, jag ser han. Jag vill ju fan med. Åh, han är för långt iväg. Visste ni att har man alien på sig? Jag har fått reda. Vem fan är det som skjuter då? Jag har fått reda på, har man aliens på sig så kan man hoppa i vattnet och så blir man av med alien. Visste ni det? Han var här, va? Där är han. Här är läskigt att slåss. Här är duktigt läskigt att slåss. Här har vi han. Det är någon mer här. Han är cracked och han är död. Så ja, tre kill. Alltså det kommer bli one shot. Hallå. Det är one shot incoming. Eller?
Sa inte jag att jag trodde på Legendary? Jag för mig jag sa Legendary ändå. Eller vad röstade jag på? Ja, Legendary sa jag va? Nej, jag sa väl inte Leila. Okej. Okay. Är det ett rymdskepp man kan ta eller? Ja, fan. Parkeras det rymdskepp här uppe? Visste ni det? Eller är det någon som har gått upp och landat det? Vi fortsätter. Där har vi en. Han är cracked. Han är ännu mer cracked. Och jag vill ju faktiskt döda han med mina... Nu är någon annan här. Det är han jag är lite rädd för. Där har vi han. Men det är någon annan som flög hit. Där ja. Han körde in i mig. Men va? Är detta en riktig vara? Nå, lilla gosse. Oh my god. Jag måste ladda. Ha det gött, hej. Hej då. Ha det gött, hej. Är glitchen patchad? Jag vet inte om glitchen är patchad. Jag fann 5 kills. Det här går ju dunder. Har jag hittat en noob lobby eller? Eller är jag bara on fire? Jag vet inte ens. Vad skulle ni säga? Är det noob som möter eller är jag on fire? Eller kanske en blandning. Jag kanske är on fire och möter noobs. Det är sådana här lobbies man vill ha. Det här är dröm. Här har vi ett svett. Han är cracked. Oh, Jennifer. Scar eller Burst? Vad hade ni helst tagit? Frågan är om Burst Scaren är bättre. Eller? Alltså jag gillar inte den här Bicon-scannern. De måste ta väck den. De måste ta väck Bicon-scannern. Han ser exakt vad jag gör hela tiden. Och jag har ingen aning vad han är. Nej, vi drar launchen. Så, för vi har zonen. Nu kommer han hoppa efter mig. Bicon-scannern är för lätt för att få tag i. Och den är OP. Jag kommer hoppa in i hans huvud rakt i fejset. Okay. Oh. Oh my god. Panik. Jag fick han till slut. Det var en crystal. Det var till och med ett Issa-skin. Vi drar den. Vi drar den upp hit. Blir jag snäpa nu så blir jag ledsen. Så. Ja, det kommer att bli en one-shot detta. Så ni känner också one-shoten. Frågan är, vill jag åka till dem? Det vill jag typ. Eller hur? Där sitter ju en. Kommer han dra mig nu rakt i facet och börja gråta? Jävlar. Han har ju potato plebeam. Upp då. Miss. Vi har en där borta med. Kan vi ta han andra istället? För han bygger upp. Han är ovanför mig nu. Nu har jag slösat alla mina launchpads. Alltså nu behöver vi dra. Vi behöver dra. Vi behöver dra. Vi behöver dra. Jag satsar på one shot alltså. Det är en under dig. Kolla nu. Han har ju en under sig. Fattar inte vad han håller på med. Eller? Dödade han som var under honom? Nej, han är i fight nu. Vi drar. Fan. Fortsätt simma. Visst gjorde jag rätt där som bailade den fighten. Vi hade sprungit i zonen. Nu kan jag bara stå här och pika ut han här. Tar han en launch eller vad gör han? Håller han på med?
Vad gör han allihopa? Där är han. Hade jag kunnat stå stilla så hade jag bara stått och dottat. Eller, men det känns jävligt risky. Jag ska ta den här. Cracked. Ja, där kom en till. Okej. Okay. Oh. Död. Jag har 8 kills. Det var någon som sköt här bortifrån. Fattar, blir en one shot. Det var länge sedan vi fick en one shot. Men det är, jag är lite rädd för alla snipers. Rätt som det är så blir man rakt i fejsad. Rätt som det är så blir man rakt i fejsad. Eller hur? Här har vi för fan en pili. Han är cracked. Inte cracked, jag skojade. Jag menade boxad. Det här är ju en bra pili. Vågar jag gå upp mot han här? Jag är så rädd för att bli nedskjuten, Pili. Oh my god. Men vad har han, ett stålbananhuvud eller? Holy shit! Pansarfrillan! Hade han plexiglas och visir? Det var ju rakt i facet gånger 100. Woo! 9 kills! Ja, vad tror vi då? Blir det en one shot? Jag går ju bara efter kills med, det är det som är det roliga. Inte att jag sitter och campar någonstans. Skulle jag inte vinna denna så vet jag om att det kommer bli en fail. Jag glömde fråga det innan, men man kan ju faktiskt rösta på att jag inte vinner en enda. Där har vi en. Missa allt. Nej, nu är det många här. Nu är det en under oss, två under oss menar jag. Jag ser inte en zon, men det var ju något som sköt någonstans här bortifrån. Ah, de är där uppe! Va? Kan man vara där uppe? Ja, det är klart man kan. Men varför kan man det? Är inte det lite OP? Eller? Jag rann ju ner massa loot från himlen. Är inte det lite overpowered? Grejen är, jag ser ju typ inte ens vad zonen är. Det är det som är det roliga. Jag ser ingenting. Jo, där ser jag att zonen är. Jag vill ju inte bli nedskjuten nu. Någon dog av Rockets. Var dog han? Alltså, någon är ju fortfarande där uppe. Jag är lite orolig över det. Kan han sikta ner därifrån? Eller? Det kan han väl inte? Jag fattar inte vad han skjuter. Skjuter han uppifrån? Jag har handsvett för jag är så högt upp. Jag fattar inte. Han kan väl inte vara där? Han kan väl inte sikta ner därifrån? Men vad är de som håller på? Han är säkert inte ens kvar där uppe. Där har vi en. Oh! Jag är ju så jävla rädd att han där uppe ska dra mig rakt i facet. Det är det jag är riktigt rädd för. Och risken finns väl. Eller? Han måste väl kunna vara där, tänker jag. Han är ju så cracked, för fan. Skjut han andra istället. Nej, vänta, han är ju död där uppe. Ja, det är en under mig och en är där. Det är ju de sista. Det är de sista, hörni. Alltså, pallat båda de är på mig, eller? Please, avlid. Han har inga mats, typ. Är det zone wars nu? Jag gillar inte moving zone i det här. Där dog en. Det är jag mot han. Fan, han har hela skiten där nere. Jag ser inte zonen. Vad är detta för svets? Nej, jag hade jump fatig. Jag ser inte zonen. Oh! Nej.
Jag ser inte zonen, nu ser jag den. Där kommer han, och där är han död. Så, där har vi det. Vi har jävlar ingen one shot denna veckan. Allihopa, jag kan inte ens bygga 90s. Där har vi den allihopa. Skinsen bestämmer. Det är lördag, klockan är 5 typ. Issa skins bestämmer, det blev en one shot. Legendary, var det någon som tog legendary? Kommentera det. Men där har vi, fan det är lite tråkigt för one shot. För då hinner man inte ens gå igenom alla skins. Men, se gärna detta på YouTube, tumme upp videon, subscriba, så ses vi. Peace out.